Jaha, då ska vi se. Här har vi alltså ett köruppdrag med rälsbuss i 503. Vad spännande. Var är vi någonstans då? Aha, Biskopskulla, ja, minsann. Titta. Och där står rälsbussen. Här har vi vårt handtag. Ja. Tjusigt. Ska vi prova att starta motorerna? Ja, jättefint det här. Och så har vi ju, vänder vi riktning. Vi är på väg dit bort. Hallå där, Bjästa! Hej Roland, hur står det till i Bjästa? Det funkar faktiskt över förväntan. Ja, är det klart in för den här rälsbussen från Biskopskulla nu då? Rälsbussen från Biskopskulla kan snart dyka in. Kan komma in på spår 3 och så vidare. Köra fram och vem är det som kör? Ja. Du kan köra fram och stanna där. Så, det räcker där, Jerker. Ska vi se. Förmodligen så, va? Då kan du köra fram och sen backa in vid plattformen. Ja. På spår 2 kan du backa in. Nej, jag ser ju inte. Hur går det med rangeringen på rakvattnet? Det går bra. Vill man ha koll på loket, då kan man ju tuta, vet du. Då vet man att det har ström i alla fall. Oh, imponerande. Och alla de här vagnarna ska med. Nej. Är det klart in för rälsbussen? Är det roligt med trafikspel? Det är roligt, det är kul.